Hej! Jag tänkte jag skulle ta en uppgift på läxa 1 som jag vet att ni har svårt för, och det handlar om decimaltid och vanlig tid. Och innan vi börjar lösa själva uppgiften så kanske vi ska titta på vad är vanlig tid och vad är decimaltid. Det handlar egentligen bara om att man skriver tid, samma tid fast på olika sätt. Och tid vet ni, ett dygn är jordens rotation kring sin axel, och den har vi valt, det här snurret har vi valt att dela in i 24 timmar. Och varje timme har vi valt att dela in i 60 minuter. Och varje minut i 60 sekunder. Och om man då räknar ut, vilket jag har gjort här innan, hur många sekunder det blir ett dygn, så blir det 86 400 sekunder. Om man nu istället skulle ta det här snurret och dela det i 10 timmar, man använder tiotalssystemet, och dela det sen i en timme i 100 minuter och 100 minuter i 100 sekunder, då får man att ett sånt här snurr är 100 000 sekunder. Jaha, vad gör man sen då? Den här tiden är lika mycket som den tiden. Så det är något slags förhållande här. De här är värda lika mycket, men det står helt olika siffror. Och det är det här, har man löst det där förhållandet, då löser man uppgiften sen. Och vi vill veta, vi har vanlig tid och vi vill veta vad det är i decimaltid. Så enklast är väl om jag tar reda då på vad en sekund är i decimaltid. Då kan jag räkna ut allting liksom. Och en sekund, ja det får jag fram genom att helt enkelt, om jag delar 86 400 med 86 400, då får jag 1. Och då delar jag på den här sidan också, 86 400. Så det förhållandet, det här kommer bli lite mer än 1. 1,15 någonting. Jag låter det stå kvar. Det här förhållandet är alltså 100 000. En sekund är i decimaltid 100 000 delat på 86 400. Okej. Men hon var ju inte ute i skidspåret i en sekund. Hon var ute i 6 timmar och 58 minuter. Det har jag räknat ut i sekunder att det är 25 080 sekunder. 25 080 sekunder åkte hon skidor. Och om jag ska skriva om det i decimaltid, ja, då multiplicerar jag bara med den här förändringsfaktorn. Och den blir, har jag inte räknat ut, något lite mer än 1,15, ska se, 3 delat på 8, 6, 4. 1,1574. Jag behåller decimalerna så att det ska bli så exakt som möjligt, och så slår jag det här gången 25 080. Och då får jag inte ett exakt värde, men om jag multiplicerar den gången den, så får jag 29 000 27 ungefär. 0,7777. Jag skippar de här för det är så små siffror. Och så här många decimalsekunder motsvarar den här tiden. Ja, men de vill ha svaret i timmar. Och det här är väldigt enkelt. Det här kommer en fördel med att ha decimaltid. För att då helt enkelt, om jag har det här i sekunder, om jag vill ha det i minuter, då delar jag med 100. Delar med 100, då blir det 290,27. Och sen vill jag ha det i timmar. Okej, det går 100 minuter på en timme, så då delar jag med 100 igen. Och då hamnar jag där. Så svaret är inte helt exakt, men nästan 2,9 decimaltimmar. Hoppas att det var till någon hjälp. Tack för idag!